Kajsa. Kajsa, ut. Ut. Hur ska vi anfalla den lilla olydiga hunden? Attack! Hjälp, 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 hjälp! Jag är inte rädd för dig, för jag är stor och jag heter Sten. Haha! Jag kommer! Jag kommer också! Vänta på mig! Nu kommer tuffe Eskil. Hjälp, hjälp! Jag är tuff, säger Sten. Jag kan jaga ut den lilla hunden. Bästisar.